Ellis Paulsen, avgjørende Fotlom og Linda i vår vinneren av X-Factor 2009. Hvordan har du det? Helt fantastiskt. Det ja. Jag har varit i bio och allt och upp och våna. Och jag hade det bästa som kunde hända och också där att jag har tog för konferenser. Det är så fantastiskt alltså. Och också så roligt med det här. Vi öde sankar där och nu Linda träd som säkrar jag öde så dönn helt fantastiskt. Fer efter fer vinna föringar i Johnskon Kappingon. Vill du säga föringar är det bättre än denna? Ja, men ja, bättre. Tycker 5 folk som var paddlen nu mot ändan. 2 var inför det där. Här med var en föring som ja, han inte inför det där, ja. Och hinner var det var kommer är så från. Jag måste säga syndrom också, va? Är detta seger för föringar? En stor seger. Det vi är så starka tålaga någon. Och vi såg ju hur förra klarar sig med Danmark och Island. Det bara vi har problem men vi klarar det inte nu väl i så lilla Donnedammen och vi där ju men är husa chamber. Det måste vara komma du Jakob. Och jag tycker att framöver ge walkon otroligt mycket i samband med utflyttning av tonlager. Det bara sportsman går snägg vi lägger ut själv vi här i landet nu. Det är alltid det bara sporten går tog. Allt det. Fantastiskt. Ellis, tack för det och hjärtligt till lycka vid cyklarna. Tack och lycka med det var fantastiskt värld, fantastiskt.